Och sen förstår du Per, då gick jag i spagat mitt på dansgolvet. Och så fick jag en hel ring runt omkring mig, så kom jag inte upp, så jag fick välta mig åt sidan. Då folk fick hjälpa mig ur spagaten. Sen fick jag bli uppskjutsad på moped till lasarettet. Skönt. Ja, så har det låtit nu i sommar i radions P3 när Klister-Mia har varit i farten. Eller hur? Ja, stämmer det. Och du har blivit lite utav Klister-Mia för stora delar utav svenska folket, verkar det som. Ja, det blev mer respons än vad vi hade väntat oss faktiskt. Det var mest som det skulle bli en liten grej från början, men sen hörde tidningarna av sig och det blir ju så. Är det 2 miljoner lyssnare så blir det lätt så. Är det något nytt du har infört då? Ja, jag har aldrig sysslat med radio förut, så att för mig är det en ny grej. Sen är det väl aldrig, jag har ju varit som en länk till verkligheten då, för alla som sommarjobbar. Representerat alla som får slita under sommaren, som inte får ligga på stranden. Ja, jag tror du har varit rätt så pratsam också, så man reagerar lite på att du var både lätt för att prata och varit lite frispråkig. Ja, jag har lätt för att prata och frispråkig är jag också. Jag har dragit i ordentligt. Vi har fått många beundrafax och många klagafax. Ja, så det ska vara. Ja, det är så det ska vara. Har du varit Klister-Mia då, eller har du varit där själv? Jag har varit mig själv. Jag har berättat om mina egna tabbar. Jag har gjort bort mig och så, har jag berättat om. Får jag höra om en? Bland annat så jag berättade om när jag tappade BH när jag åkte på trucken. Jag åkte så fort så jag tappade BH på kasko. Har du truckar som går så fort? Ja, inte riktigt. Det var inte riktigt så, men situationstecken. Man får hjälpa till lite och yxa på lite ibland med verkligheten. Ja, precis. Vad heter du på riktigt? Jag heter Maria Skäringer. Och hur kommer det sig att en får börja vara med och prata i radio? Per är en gammal god vän till mig och han har vikarierat för Thomas Tengby nu då, under den här perioden. Och så frågade han mig om jag ville hjälpa honom helt enkelt och vara länken till verkligheten då. Och sen från början var det menat mer att jag skulle bara prata om vad vi gjorde på jobbet och så, men sen så kom vi på att det blev roligt och då blir det ännu roligare allt eftersom. Gör det här lite blodad hand? Ja, det är ju en chans som man säger. Det är en stor chans i och med att det har blivit så stor uppståndelse nu. Men jag har tänkt mig gått en teaterskola så småningom då. En bra teaterutbildning, en scenskola. Får vi se vad det kan bli sen. Du ska i alla fall inte åka i folkparkerna i sommar. Nej, det ska jag inte göra. Det har jag inte tänkt mig. Vi får se vad som händer. Annars, berätta lite vad du är och gjort innan lite mer. Jag är 18. Jag är inne på mitt 19:e år. Och jag har gått en teaterutbildning i Örebro i 2 år. Och sen efter det så hoppade jag på en kurs på KPS, men den avslutade jag för jag kände att jag passade inte in där. Och sen så började jag trubadura på ålderdomshem på Mariberg och Kårgården här i stan. För gamla människor då, jag är Gun Persson, en äldre kvinna här i stan. Jag sjöng och spelade gitarr då. Håller jag på med ett halvår. Och sen började jag sommarjobba på Kasko. Så kom det här med radion. Med teater, har du varit med här i stan och spelat något förut? Jag har varit med i Små Pärlor ganska lång tid och sen har jag varit med i Tespis ett tag också. Tespis nyårsrevy. Sen har jag hållit på med teater i stort sett hela tiden. Mycket under de 2 åren när jag bodde i Örebro. Det är det jag vill syssla med liksom. Så att... Hur går du vidare nu då? Jag vet inte, jag har kommit in på en teaterutbildning i Uppsala som är på 1 år. Fast jag är lite osäker, vi får se vad som händer. Vi får se om jag hoppar på den eller inte. När bestämmer du om det? I slutet av augusti tror jag, innan den börjar. Har du liksom lite sådana här små alternativ på gång? Nej, det kan jag inte säga, men jag känner att jag vill inte dra några förhastade slutsatser, utan jag vill vänta lite och få se vad jag känner för att göra. Men jag tror att jag kommer att ta den. Jag kommer i varje fall att flytta härifrån ett tag. Ståuppkomiker tror jag du har funderat lite på. Ja, det har jag funderat på. Men jag har fått tips av min goda vän då, Per. Han har sagt till mig att han tycker att jag ska gå en rejäl utbildning först. En bra scenskola innan jag står på säkra fötter. Liksom. Få en rejäl utbildning och sen. Så att vi får se. Jag ska ha en rejäl utbildning. Får vi se vad som händer sen. Men teater, det är i alla fall något som lockar ändå. Jajamensan, teater kommer det att bli. Det här med att kunna prata och ha lite idéer. Sitter du och grunnar mycket då, liksom på lite uppslag och sånt? Du menar inför radion då? Ja.
Nej, det var inte mycket. Jag brukar skriva 3 stolpar precis på morgonen några minuter innan jag skulle börja prata. Tänkte jag igenom det, för jag har inte haft tid till det. Men jag tänker igenom det lite, antingen kvällen innan eller morgonen före. Jag vet inte om jag ska fråga dig, men jag kanske har hört med personalchefen ute på Kabby om du har hunnit med jobbet också. Kasko. Ja, jo, jag har hunnit... Ja, kanske inte. Jag har trasslat ut fax ur apparater. Jag har fått nära 200-300 fax har dimpit ner på Kasko. Sen har det varit mycket telefonsamtal från tidningar, och tidningar har tagit upp tid. Men jag har jobbat så mycket jag kunnat. Fast de är bara positiva där ute, de har inte... Ja, de har ju fått mycket gratis reklam också. Ja. Jag har nämnt Axon och Bell några gånger. Det har du? Ja. Ja. Men det får man inte göra i tv. Nej, det får man inte göra. Det är bara radio den gången. Hur länge sommarjobbar du till? Till den 12 augusti. Ska jag köra hårt. Då blir det lite semester emellan innan du behöver bestämma dig också. Ja, det blir ett par dagar. Fast jag är ute på helgerna. Jag brukar åka härifrån på helgerna och se mig runt omkring lite och försöka ta igen semestern. Tror du att du kan bjuda på något lite mer smakprov så här när du får... Du får 3 stolpar utav mig. Det här är helt oförberett nu då, men... Ja. Kungsgatan, fredag, sent. De 3 stolparna. Kungsgatan, fredag och sent. Då tänker jag på när jag... var väldigt berusad en gång i min ungdom när jag inte visste vart gränserna gick för alkohol och jag tappade bort mina skor. Det är det första jag tänker på då. När jag kom hem till mamma och pappa och sa att mina skor var borta och nekade till att jag var berusad. Var det nya skor? Ja, de var nya. Men det är sånt som händer. Sånt har jag lagt av med nu, men det var, var det sånt som har hänt. När man inte är äldre än nu, har man ett gott förråd att ta utav ändå med händelser? Jag har ett gott förråd att ta utav. Så du har gjort bort det många gånger? Ja, det har jag gjort. Men jag tycker inte att det är något negativt nu. Just i själva situationen är det negativt när man gör bort sig. Men sen, om man är i min sits då, så har jag haft väldigt mycket hjälp av att jag har gjort bort mig. Så det är lite tabbar du har lärt av? Ja, precis. Ja, vi ska se vad det blir utav det här då. Ja. Du ska ha tack. Tack själv. Under augusti händer det som händer. Det händer i Degerfors. Det blir en stor folkfest, Vulkanmarken och fotbollsfestival. Och först är det fotbollsfestival på Stora Valla med bland annat omstart i fotbollsallsvenskan med en av årets mest sevärda matcher mellan Degerfors och IFK Göteborg. Alltså på lördag den 5 augusti klockan 15:00. Kom och se rödvitt mot blåvitt. Välkommen till butiken mitt i centrum som alltid har lågpris. Och just nu så har vi rykande färska kycklinghalvor för endast 18:50. Nu är ombyggnaden klar av museala tullhuset. Du är välkommen att ta en fika eller äta en lättare lunch. Vi har öppet mellan 10 och 20. Vårt leksaksmuseum är det första som är klart. Och här kan du se vad de lekte med förr. Du är hjärtligt välkommen till museala tullhuset i hamnen. Välkomna till Karab. Det här som valmöjligheterna finns. Mitsubishi, Peugeot och Hyundai. Du väljer, vi visar. Välkomna och provkör till Karab.
Välkommen till Gjällåsen Karlskoga, motorsportcentrum mitt i Sverige. Nu har vi sommarpriser på färghuset. Stukfärg 12 liter, nu 765 kronor. Front teckglasyr 12 liter, nu 895. Och äkta faluröd färg 15 kilo, nu 195 kronor. Så välkommen in till oss på färghuset. Vi finns ute på Västgötagatan på Drevsta. Välkommen!